Hej, jag heter Johan Falk. Jag är matte- och fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Vi håller på med andregradsfunktioner och sånt. Och en viktig del av det är andregradsekvationerna. Det här är något som rätt många tycker är svårast i hela matte 2-kursen. Men om du har koll på kvadratkomplettering kommer det här bli enkelt istället. Och sånt blir man glad av. Så vi ska se hur man går tillväga för att lösa andregradsekvationer. Men först ska vi ta och kolla lite grann på vad det här är för någonting. Vad andregradsekvationer är och sådana grejer. Andregradsuttryck har du sett innan. Det är saker som innehåller x upphöjt till 2. Och ofta så innehåller det x upphöjt till 1 och x upphöjt till 0. Det vill säga konstanter också. Och sen kan det vara gånger olika saker då förstås. Andregradsekvationer är ekvationer som innehåller andregradsuttryck och bara andregradsuttryck. Och det behöver inte finnas x-termer och konstanter med, men de finns med för det mesta. Du har jobbat mest med linjära funktioner och linjära ekvationer hittills. Linjära ekvationer har för det mesta en lösning, ibland noll, men en lösning. Andregradsekvationer har 2 lösningar för det mesta, och det är ganska intressant. Och då tänker du, är det för att de heter andra grad och det finns så här x upphöjt till 2 som det finns 2 lösningar? Och då säger jag, ja, det stämmer faktiskt. Hade det varit x upphöjt till 3 och vi hade haft tredje grads ekvationer så har vi för det mesta 3 lösningar, eller ibland i alla fall 3 lösningar till ekvationer. Och x upphöjt till 4 blir 4 lösningar och sånt. Men det ska vi verkligen inte gå in på nu för att det blir jättesvåra saker så småningom. Det är så att andregradsekvationer redan de är ganska knepiga. Och därför finns det ett antal olika metoder, liksom recept för att lösa dem. Och vi ska kolla lite grann på dem. Jag gillar mest det som har att göra med kvadratkomplettering som du kanske har förstått. Och det är det vi ska lära oss i den här videon. Så, men först ett par ord om att lösa ekvationer. Jag gillar faktiskt inte att använda det uttrycket men jag gör det ändå. Jag tycker att lösa ekvationer, att använda det uttrycket, säger att en ekvation är en uppgift eller en ekvation är en fråga. Om man har löst den uppgiften, svarat på frågan, om man har löst ekvationen, och så är det inte. Ekvationer beskriver samband. De är saker i sig själva, de är liksom inte oavslutade frågor eller obesvarade frågor. Det är fina samband man kan använda. Att lösa en ekvation är för mig att liksom skriva om en ekvation så att man kan se enkelt vad en viss del eller en variabel i ekvationen har för värde. Och det kan finnas flera variabler i en ekvation. Och då kan man liksom lösa ut en variabel och se vad den har för värde. Eller lösa ut en annan. Sådär. Men om du säger att svaret till sådär, x plus 5 är lika med 10 är x lika med 5. Då kommer jag slå dig lite på fingrarna. För det är inte svaret till en ekvation. En ekvation har inte ett svar. Däremot så finns det värden på variabler som löser ekvationerna. Men det är mer filosofiskt. Och jag kommer inte slå dig på fingrarna för jag är ganska snäll egentligen. Så, det är om det. Nu ska vi börja kolla närmare på de här andregradsekvationerna. Andregradsekvationer kan till exempel se ut så här. I det vanligaste fallet så ser den ut så här. Vi har en x2-term. Vi har en x-term och vi har en konstant. Och för det mesta så har vi 0 i högerledet. Då har vi en snäll andregradsekvation. De kan se ut så här också. Vi har x2-termer på båda sidorna. Här har vi en lite jobbig koefficient, heter det, framför x2. Det är talet man multiplicerar en variabel med, kallas för koefficient. Det kan finnas bråktal och sånt där också. Helt okej. Okay. Här har vi inga x-termer utan bara en konstant och det funkar fint det också. Det här är en andregradsekvation. Det är inte lika tydligt att det här är en andregradsekvation. Men om vi hade testat att multiplicera ihop grejerna i vänsterledet här så kommer vi se att vi får x2-termer, vi får x-termer och vi får konstanter och det är allt. Och då har vi en andregradsekvation. Någonting som däremot inte är andregradsekvationer är de här grejerna. Om vi skulle testa att multiplicera upp vänsterledet här så kommer vi få x3-termer också. Och det märker vi för det finns ett x med i den här parentesen, en x med i den här parentesen och ett x här. Så när vi multiplicerar ihop kommer vi få x3 någonstans och då har vi inte en andregradsekvation. Det här är inte heller en andregradsekvation, man skulle kunna tro det.
Men här har vi x upphöjt till 2, det är trevligt. Men här har vi någonting delat med x. Och det betyder att vi har x upphöjt till minus 1. Och de får inte vara med i andra grads ekvationer. Så. Hur löser man dem? Nej, två lösningar. Just det. Om vi tar någon av de enklaste andra grads ekvationerna vi kan hitta på. Den här. X upphöjt till 2 är lika med 9. Så vet du att om en x är lika med 3 skulle lösa den här ekvationen. Och sitter du och funderar lite till så märker du också att x är lika med minus 3 löser ekvationen. Eftersom minus 3 i kvadrat blir 9 det också. Det här brukar man skriva, och det här då är ett exempel på att det kan finnas två olika lösningar. Och så blir det när vi tar någonting i kvadrat, för att då kan vi liksom trolla bort ett minustecken någonstans. Ett mer kompakt sätt att skriva det här på, som du förhoppningsvis kommer bli bekväm med när du jobbar med det här, är att skriva x lika med plus minus 3. Det här betyder att x är antingen plus 3 eller så är det minus 3. Du får välja vilket du vill av de här två tecknen. Ett tredje sätt att skriva det här på, som jag gillar mest faktiskt, är det här. När man skriver ut varje lösning och numrerar dem. Säger att den första lösningen kallar jag för x1, den är lika med 3. Och den andra lösningen x2, den är minus 3. Det här siffrorna här, de kallas för index och används för att numrera variabler typ. Och man kan egentligen sätta vilka grejer här man vill, men siffror är fiffiga när man räknar upp olika lösningar. Det här är inte någon form av räknesätt eller så. När vi tar upphöjt, då är det ett räknesätt. Nersänkt på det här viset är bara ett sätt att hålla reda på olika x-värden. Okej, två lösningar kan vi alltså få. Och vi ska kolla lite närmare på hur det kommer sig och hur vi kan beskriva det. För att göra det så har jag trollat fram den här grafen för en funktion som heter y lika med x plus 2 i kvadrat minus 1. Sätter vi in olika x-värden så berättar den här linjen vilka y-värden vi får för de olika x-värdena. Och du har förmodligen sett innan att man kan lösa ekvationer grafiskt. Om vi till exempel har ekvationen x plus 2 i kvadrat minus 1 är lika med 3. Så det är alltså samma sak som att säga att det här funktionsuttrycket här ska bli lika med 3. Och vi skulle kunna kolla på grafen och se när går den här grafen förbi 3 här. Och det hittar vi två ställen där den gör. För den här går ner och sen vänder den och går upp igen. Så den kommer skära 3 i lika med 3 på två ställen. Och då har vi två lösningar. Det kan också hända att det blir så här. Om vi har en ekvation som säger x plus 2 i kvadrat minus 1 lika med minus 1. Här nere. Då ska vi kolla vilka x-värden gör att y-värdet blir minus 1. Det finns bara ett sånt ställe. Inom matte kallas det här för att man har en dubbelrot. Då har man, eller en lösning till en ekvation kallas för en rot ibland. Och när två lösningar sammanfaller så kallar man det för en dubbelrot. Och det är bara ett fint ord att lära sig. Vi kan också få sådana här grejer. Om vi kollar när blir det här lika med minus 1. Då kan vi dra ett streck. Nej, minus 2, förlåt. Då kan vi dra ett streck vid minus 2 och kolla vilka x-värden gör att den här kurvan skär minus 2. Och så upptäcker vi inga x-värden. Det finns inga x-värden som vi kan se här i alla fall. Som gör att funktionsvärdet blir minus 2. Och när vi hamnar i ett sånt läge så säger vi att det finns inga reella lösningar till ekvationen. Den saknar reella lösningar. Och vad menar man med det? Jo, alla talen på tallinjen kallas för reella tal. Det är ett namn vi har på dem. Och det finns inga tal på tallinjen som får den här ekvationen att stämma. Vi kommer märka att det kommer ta reda på att det finns andra tal, andra sorts tal som faktiskt får det här att stämma. Men det är en helt annan historia och dit ska vi inte gå nu. Okej, sista grejen innan vi faktiskt tar och löser andra grads ekvationer då. Det finns åtminstone tre olika sätt att göra det på. Här är de tre och jag har listat ett par fördelar med dem. PQ-metoden. Det är den som är vanligast i Sverige. Du har säkert hört talas om PQ-formeln. Det är en formel som finns i formelsamlingen och som folk använder, skulle jag säga, mest för att vi har använt den länge. Så den hänger kvar av historiska skäl.
Den är nämligen ganska knölig. Det är lätt att elever gör missar i den, för det man måste hålla reda på minustecken och delat med fram och tillbaka och sånt där. Och det är, eller ja, därför tycker jag att den inte är speciellt skön. Det är också så att elever lär sig den utan till, utan att förstå riktigt vad den gör. Och det ökar risken att man gör misstag. Och gynnar inte riktigt lärandet. En annan metod som är rätt så häftig är den som kallas för diskriminantmetoden. Den är vanlig i andra länder. Den är mer rätt fram än vad PQ-metoden är. Det är man får färre möjligheter att göra fel. Och det är ganska skönt det också. Den blir fortfarande lite magi tycker jag. Man förstår inte varför den fungerar. Men, utan man lär sig liksom en metod. Men så får det vara ibland också. Det är inte värre än så. Den metod som jag gillar däremot. Det är kvadratkompletteringsmetoden. Man gör om ekvationen till ett kvadratkompletterat uttryck. När man gör det så förstår man varje steg som händer. Och man får också någonting som är trevligt att bygga vidare på. För kommande mattekurser och för att liksom förstå mer vad som händer egentligen. Så, nackdelen är förstås att man måste då kunna kvadratkomplettera. Men förhoppningsvis så blir du flink på det. Så. Då ska vi se hur det går till att lösa andra grads ekvationer genom kvadratkomplettering. Principen bakom det är detta. Vi kan lösa sådana här ekvationer utan större problem. Om vi tar roten ur båda sidor och inte glömmer bort den här plus minus historien. Då vet vi att om x upphöjt till 2 är 9, då är x lika med plus minus roten ur 9, det vill säga plus minus 3. Och vill vi kan vi skriva det på det här sättet istället. Kolla in det här då. Om x minus 2 i kvadrat är 9. Ja, då kan vi fortfarande ta roten ur på båda sidor. Och komma ihåg det här plus minus tecknet. Då vet vi att x minus 2 är plus minus 3. Och i så fall kan vi lägga till 2 på båda sidor. Och då får vi att x är 2 plus 3 eller 2 minus 3. Och det kan vi skriva upp på det här viset om vi vill. Okej, okay. Så grejen är att vi har en kvadrat, ensam kvadrat till vänstersidan på vänsterledet. Då kan vi ta roten ur på båda sidor och komma vidare från det. Och det är egentligen det. Men jag ska ge ett exempel steg för steg hur man liksom tar hand om det här. Om vi har en andra grads ekvation på det här viset. Så, börja med att skriva om den till kvadratkompletterad form så att vi har en kvadrat någonstans. Då får vi det här. Skriv gärna en sån här ekvivalensbil för att visa att den här ekvationen är samma sak som den. Men det är en annan grej. Det återkommer vi till. Kvadratkomplettering är det svåra steget här. Gör det genom ansättning som jag visat i en tidigare video. För det tycker jag är förmodligen lättaste och mest direkta sättet att göra det. Okej, kvadrat. Minus någonting, lika med noll i det här fallet. När vi har det, gör den här kvadraten ensam i vänsterledet. Så vi lägger till 6 på båda sidor, vi får det här. Sen gör vi faktiskt kvadraten helt ensam. Ta bort den här koefficienten också. Och då får vi det här, vi delar med 3 på båda sidor. Då har vi gjort kvadraten ensam. X minus 1 i kvadrat är 2. Okej, ensam kvadrat här, då kan vi dra roten ur på båda sidor. Och glöm inte bort plus minus, glöm inte bort plus minus. Är det så här. Och i det här läget får vi ett bökigt tal, det blir inte så här snällt heltal utan vi får roten ur 2. Och då behåller vi det, du behöver inte skriva ut och avrunda till 3 decimaler eller så. Skriv roten ur 2. Då vet vi att x minus 1 är plus eller minus roten ur 2. All right. Sen gör vi x ensamt. Då får vi att x är 1 plus eller minus roten ur 2. Lägg till 1 på båda sidor. Och vill vi kan vi skriva ut det här liksom i x1. Den första lösningen är det här. X2 är det här. Det vill säga det borde vara plus 1 här. Jag ber om ursäkt för det. 1 plus roten ur 2 eller 1 minus roten ur 2. Herregud vad jag slarvat. Ber om ursäkt. Okej, jag gör med den. Och sen så tar jag går igenom en gång till. Du har en andra grads ekvation. Skriv om eller kvadratkomplettera det här så att du får en kvadrat. Hepp. Gör kvadraten ensam och dela bort det du får här framför så har du kvadraten helt ensam. När du har det, kvadrat
i vänsterledet, då kan du dra roten ur på båda sidor. Och glöm inte bort plus minus. Då vet vi i det här fallet att x minus 1 är plus eller minus roten ur 2. Och då är vi så gott som hemma. Lägg till den här ettan på båda sidor så vet vi vad x är. X är 1 plus eller minus roten ur 2. Det var det. Då är det dags att träna själv. Det är det viktiga. Det är när du tränar själv som du bygger upp färdigheter och så småningom förståelse också för hur det här hänger ihop. Yes, lycka till. Vi ses i en annan video.